det här numerära underläget utan några större bekymmer. Kalle Koskinen in framför mål. Persinen! Petri Kokko. Rico Hall försöker få på Tobi Davidsson. Davidsson spelar till Persinen istället. Så Rico Hall! Och där är det mål! Det är kvitterat! Mika Pöyrele! Och det är finformationen som gör det. Samtliga tre inblandade i anfallet. Det är kvitterat till 2-2 efter 4-13. Och det här kan bli en lång kväll som sagt. Jag har inget emot en övertid nu. Här är riktigt, riktigt vackert. Det är klart att det finns en oerhörd talang. Men vi ser hur man jobbar tillsammans ute i hörnet först. Och sen tar man de här snabba skärningen. Rico Hall gör det väldigt bra. Han ser isytan framför sig och tar den hela vägen in till mål. Och tvingar då Åkerman. Antingen får Åkerman backa tillbaks på Pyrrele. Eller så måste han gå på Hall. Väljer att gå på Hall. Då blir Pyrrele ensam framför mål. Backar backen. Alltså åker man i det här fallet bak. Så tar Pyrrele då. Då går Hall in själv och skjuter. Det är Koko som vill koska den tacklar Ledin och gör det bra. Men Ledin står emot på ett fint sätt. Och så kommer Pyrrele. Persinen är i mitten. Pyrrele skjuter själv. Upp i krysset. Mika Pyrrele. Hans sjätte slutspelsmål. Och Timrå väntar 2 till 3-2. Mika Pyrrele! Han åker mycket, mycket bra med pucken. Ända ner från egen zon kommer de att samla den här kedjan igen. Och sen HV-center, Andreas Falk som kommer lite på efterkälken här och ser att då vågar inte backarna kliva fram heller. Det blir 3-2 situationer. Den här gången gör man inte så som man har gjort innan, att man droppar pucken tidigt innan på blålut, utan man åker ner med den djupt ner i zon. Det finns så mycket mer alternativ då. Det där är krysset, Kalle. Det där var i krysset. Tredje maskan. De koncentrerar. Mika Pöyrele. Först 2-2. Och sedan 3-2. Det känns nu som HV, man har ju, man fokuserar lite fel saker också. Man är lite förbannad på Winneborg, men också utan något så här mycket bra. Och det är mål! Det är mål! Men det här ska bli intressant. Det är mål! För det är mål! Och titta på Winneborg, han gör tecknet, jag måste ringa. Och det här är ju sekunddramatik och klockdramatik igen, Kalle. Som det är tid. Tiden finns fortfarande. Åtminstone är det så. Vad är det? Det är klockan. Titta! Inget mål! Pelle. Stor matchvinnare, Mika Pöyrele. What was your thoughts this last seconds now? Well, you just have to play like to a last whistle and now they were close, but that's a good result now. What you're going through your mind seeing that second puck of yours hitting top corner? I didn't even see that. I just close my eyes and shoot as hard as I can. And what is the big strength of this Finnish unit that you're playing with? What is the big strength in the Finnish unit that you're playing in? Well, I don't know. We can talk a lot in Swedish. Yeah, sorry, in Finnish and corners and stuff like that. So that's helpful a lot. And what does it mean for the team that you're coming back again from laying under? Yeah, well, after 2-0, I didn't feel like this is it. We just kept going to our own thing, and now that's the result. And can you take one game down in Jönköping now? Huh? Sorry? Can you win a game down in Jönköping? I hope so. We do our best. Okay, thank you. Stor matchvinnare alltså Mika Pyrrele som med 2 mål ikväll såg till att det blev 3-2. Niklas och Kalle, vad säger ni om det där?